Gabriel Petrovic, vad vet du om morgondagens motstånd Umeå FC? Jag vet inte så mycket faktiskt om Umeå. Jag känner till några spelare, men annars vet jag inte så mycket. Hur ser du på de första 9 omgångarna av Superettan 2012? Det har väl varit upp och ner, nästan lite för mycket upp och ner, som vi skulle önska. Kanske lite stabilare på bortaplan, där vi inte alls lyckats lika bra som hemma. Sen vad det beror på, det är svårt att svara på, men jag tror alla är lite missnöjda så, på det sättet. Skulle önska lite till, tror jag. Nu kommer 4 raka matcher på konstgräs. Kommer det göra en skillnad mot att köra varannan match på naturgräs? Ja, jag tror det. Det är det här underlaget man tränar på hela tiden och det är det man känner sig trygg med oss här. Så det tror jag kommer göra en ganska stor skillnad. Alla spelarna här är uppväxta med konstgräs stort sett, så jag tror det kommer passa oss ganska bra. 2 poäng till allsvensk plats, är det något du tänker på? Nej, alltså vi har ju haft som uttalad målsättning att vara bättre än förra året. Så vi försöker ju vara med där uppe i toppen. Det är planen och ja, försöker göra så gott vi kan. Jag önskar lycka till mot Umeå FC. Tack så bra. Tack.